Bra boll dit. Tanus inlägget. Får han inte över för Lindom, men nytt skott och räddning Olsson. Och Lindom. Så slår vi mot Vidaberg som precis ovanför nedflyttningsträcket. Det var en poäng. Kommer Filton med vena och det är ingen man vannar, ingen mål där heller. Det är David Olsson. Lipovac som inte får fram den passningen. Mavana. Studsar rätt där för Prudence. Stopp. Millis som alltså redan blivit varnad. Mavana. Filston Mavana. Kan han gå på eget avslut? Tar stopp där. Rydberg. Och Millis starkt ut efter sin vänsterkant. Titta på passningen. Och här är Rydberg och då skickar han bollen i lag med mycket meriter ifrån högre divisioner än så här. Så att ett ögonfallande möte sett till dessa två föreningar med ettan mått. Och där är också här parallellt just nu i ettan södra. Har 4-1 ledning för Gais mot Torns IF. Vi följer detta. Bergbollen. Ut i mitten. Sanus ut till höger. Inspelade poäng hittills. Kommer här ett bra anfallsmöjlighet. Och så kommer de med brytning. Och det är mål för Åtvidaberg. Sista minuten ordinarie. Wanna. Måste komma en forcering här. Då kommer ett skott också. Tanus som precis går utanför.